sen finns det olika sådana här rullar. Men de har inte alltid Nej. De är oftast inte. The next station Oftast är is det hemma så är det bara amerikan. Mall of the Emirates. Och det kanske var det också. Det gick ju sönder där. Vad heter det? På 553, den allra senaste, kommer 3 november. Då är det, då känner någon tryck. Så till exempel när du ska köpa Aftonbladet för att skriva in sin ord till ditt konto så bara... المحطة القادمة هي مول الإمارات. The next station is Mall of the Emirates. Så betalar vi innan tillbaka. Så internet kommer ju... Det kommer inte tracka oss.